Jag gjorde en praktikperiod på Furetank. Trivdes otroligt bra. Det var väldigt professionell besättning. Båtarna är väldigt bra. Och alltså, kände mig allmänt väldigt bra mottagen ombord på min praktiktid. Så att jag lärde mig extremt mycket. Det finns ju många möjligheter att utvecklas inom jobbet här nu på Furetank. Dels utvidgas ju flottan hela tiden. Vilket gör att det finns alltid ett stort behov av seniorbefäl. Och det finns väldigt många bra överstyrmän som är villiga att lära ut. Vi rekryterar för att vi står i en fas där vi kommer få många nya fartyg. Vi behöver hela besättningar och vi behöver erfarenhet likväl som nyutexaminerade sjöbefälselever. Vi hoppas ju att alla som kommer till Furetank ska känna den känslan som vi känner, att vi är ett genuint familjeföretag där vi jobbar för att alla ska trivas och känna sig hemma. Det är ju moderna fartyg, de är rimliga, fint inredda. Vi har ju ett jättefint gym och en bastu och ja, man trivs väldigt bra, för det finns mycket för besättningen att göra utanför arbetet också. Och vi gör ganska mycket saker på fritiden tillsammans också, spelar spel och tränar ihop och tittar på film. Så att, sånt gör ju att det här gänget är kanon. Vi är faktiskt ganska många kvinnor här också och vi vill jättegärna ha in fler kvinnliga kollegor. Jag har jobbat länge hos Furetank. Jag gillar att jobba i det här rederiet för att vi har väldigt modern tonnage och det är en bra stämning ombord. Så det är ett bra arbetsplats. Vad man känner här är att det finns en framtidsrörelse och att man blickar framåt hela tiden och de bygger nya båtar hela tiden. Och när man har en bra lag på en ny båt så är det ännu starkare. Man ser fram emot att komma till jobbet. Jag var tanken att det var ett bra miljötänk och bra att jobba för. Ja, lite mindre personligt så. De låg högt upp på önskelistan när jag började söka diverse. Jag tycker det är fantastiskt kul att jobba när det är nytänk och bra. Och sen är det snabba beslutsvägar på kontoret så att man får en idé och sen så 2 dagar senare så har man genomfört det. Antingen att kontoret vill vara med och säga ja eller nej, eller att vi löser det själva ombord. Och det är kul. Och då är det många bra idéer och sen så förverkligas de snabbt. Vi har en väldigt expansiv nybyggnadsprogram. 12 stycken fartyg som håller på att byggs. Alla systerbåtar byggda med den senast möjliga tekniken som går inte bara mot CO2-utsläpp och bränsleförbrukning utan även mot arbetsmiljö och lasthanteringseffektivitet. Och de är väldigt behagliga och tysta. Furetank har alltid haft en historia med att driva utvecklingen och göra det lite bättre hela tiden. Vill man vara med på en sån resa och vara med i ett sånt bolag så tror jag Furetank passar perfekt.